Nu är vi i Gullbergs vass, en stadsdel i stor förändring. Hur då, undrar ni? Jo, men vi har ju fått den nya Hisingsbron, vi har ju fått platinan och nu är de ju på gång att däcka över Götaleden och ska bygga stad ovanpå med höga hus. Inte små potatis precis. Men hur blev det så här? Hur såg historien ut? Det ska vi prata om idag tillsammans med Fredrik Bad och Christian Jonsson. De är bebyggsantikvarier. Hur började det här? Jo, men Gullbergs vass var ju egentligen bara endast en vassmark från början. Det var bönder från Hisingen som arrenderade marken här. De hade rätt till att fiska och hämta in vass. Sen när staden raserade sina befästningar under början på 1800-talet, då kunde man låta staden växa utanför sin ursprungliga gräns då. Mm. Och då ville man använda även vassmarken här då. På 1840-talet så påbörjade man ju ett jätteprojekt med att torrlägga hela Gullbergs vass. Mm. Alltså man pålade in och pumpade ut vattnet härifrån under en lång tid. Mm. Och som har jättestor påverkan. Ja, vi har faktiskt ett ögonvittne ur en bok. Det är en museintendent på Naturhistoriska museet som gick runt här och noterar de här döende fiskarna som ligger och kippar efter andan då när vattnet försvinner. Det var mitt i sommaren och det var värmebölja och torka. Och han beskriver då alltså stanken av de här, som han säger, miljoner kadaver som rätt outhärdlig. Mm. Och samtidigt då så planerar man för en ny stadsdel här också, på den här nya marken. Då. Mm. Men vi kan titta på den här planen här. Så den antogs 1864. Ja. Och den visar då Gullbergs vass som en del av den här stenstaden som byggdes ut runt om Göteborgs stadskärna. Då. Mm. Ungefär som Vasastan. Okej. Och den skulle ju innehålla, alltså, både vi ser en kanal här, ett stort torg och en engelsk park runt skansen Lejonet. Och sen i söder så skulle den ju kopplas samman med den övriga stenstadsbebyggelsen genom såna här breda trädkantade boulevarder. Jaha, men vad hände? Vi ser ju inte några parker eller boulevarder här. Nej, det blev ju inte så av flera anledningar. Alltså, okay. Dels så blev det alldeles för dyrt för staden. Men sen kom också alltså järnvägen med Bergslagsbanan och hamnen etablerades, så att man fick tänka om. Så pengar, järnväg och hamn la lite sordin på stämningen helt enkelt. Ja, jo, men det kan man säga. Men sen tog de fram en ny stadsplan då, och det var år 1881. Och den visar långsmala kvarter med en ovanlig mix av både industrier, bostäder och offentliga verksamheter. Mm. Här fanns exempelvis renhållningsverket, gasverket och byggnadskontoret. Och sen i början på 1900-talet så kom ju Vin- och spritcentralen och tobaksmonopolet hit också. Och snus gör man ju faktiskt fortfarande här i den här nya fabriken vi har bakom oss. Mm. Och när man promenerar runt här så känner man ju väldigt ofta snuslukten. Mm. Det tänker jag att många göteborgare har känt i sin alldeles egna näsa. Men vad med bostäder i området då? Jo, men de byggdes i tre kvarter. Och det var typiska göteborgska landshövdingehus. Mm. Sen fanns det även en skola. Och ett kallbadhus ute i älven. Okej, men det låter ju mera som att man bygger för en vanligt folk, alltså en arbetarklass. Ja, men så var det nog. Sen hade ju stadsdelen också ett särskilt namn i folkmun och det var Sibirien. Mm-hmm. Och sen fick ju det en lite annan och sämre klang i och med när det började förfalla här i stadsdelen. Förändringar i hamnen och järnvägen i mitten av 1900-talet, det gjorde ju att vi fick ett område delvis på dekis. Mm. Men det är ju också en konsekvens av att man har slagit sönder den sociala strukturen. Ja, men så är det ju. Under 60-talet så började man bygga om Mårten-Krakow-gatan till motorväg. Och sen rev man under 70-80-talen landshövdingehusen här i området också. Alltså vi har haft stadssaneringar i det här området också. Ja, men det kan man säga. Och sen på 1980 så tog han fram en ny plan som bland annat drog om gatustrukturen för att få plats med de här många av de stora kontorskomplexen vi ser här i området idag. Mm. Och den utvecklingen har ju sen fortsatt in på 2000-talet. Mm. Så man kan säga att det är inte så mycket kvar utav det ursprungliga då, eller? Nej, alltså lite finns ju kvar. Dels har vi Gullbergs kaj. Där man fortfarande kan ana den här hamnverksamheten. Sen finns det några äldre byggnader också.
Men om vi, jag tänker att vi följer snuset och spritens historia, så hamnar vi ju här i kvarteret Bronset. Mm. Och här finns ju flera välbevarade industribyggnader, men vi har ju en snuskvarn här. Ja. Så en liten transformatorstation här till vänster. Oh, så fint. Mest känd kanske pagoden från 1928. Mm. Alltså den ritades ju av arkitekten Cyrillus Johansson som lager för tobaksmonopolet. Mm. Och det här är ju verkligen en välkänt landmärke i det här området. Mm. Men något mer? Jo, nej, men vi har faktiskt en liten doldis. Och det är den här byggnaden på Kilsgatan 10. Okay. Den uppfördes 1889 som vattenledningens stationshus. Och efter ritningen av Georg Kryger. Och det var då bostad för jourhavande personal som hade som uppgift att sköta om vattenledningen här i området. Mm. Men varför är den viktig då? Men först och främst så är det en av få bevarade 1800-talsbyggnader här. Mm. Sen är det också den enda bostaden som då kan visa på att det faktiskt har bott människor här. Sen så kopplar ju byggnadens berättelse an till där vi började. Alltså när Gullbergs vass skulle torrläggas. Så det är ju en viktig utgångspunkt i allt det vi ser i området idag. Ja, men då får vi hoppas att den får vara kvar nu när området förändras i turbofart. Det här var allt ifrån oss i Gullbergs vass. Nästa gång då är vi någon annanstans. Vi ses då.